heter det? Han som rensade och dödade fyra pers som man kunde trickshotta på sista. No highway. Oj. Jag flashar highway. Bam på B. What the fuck? Oh my god, ge mig fyra kon, ge mig fyra kon. Snälla. Heaven. Om ni dödar han så är det gay. Fring det där var fyra skott. Jag sköt fyra skott hela rundan.